devet. Nio. Nio. Dani u tjednu. Veckans dagar. Veckans dagar. Ponedjeljak. monda Måndag. Utorak. Tisdag. Tisdag. Srijeda. Unsta. Unstag. Četvrtak. Tušta. Tuštag. Petak. Freda. Fredag. Subota. Lördag. Lördag. Nedjelja. Söndag. Söndag. Tjedan. Veckan. Veckan. Od ponedjeljka då nedjelje. Från måndag till söndag. Från måndag till söndag. För vi danje ponedjeljak. Den första dagen är måndag. Den första dagen är måndag, Drugi Danje Utorak. Den andra dagen är tisdag. Den andra dagen är tisdag. Den tredje dagen är onsdag. Den tredje dagen är onsdag. Den fjärde, Den, fjärde Den fjärde dagen är torsdag. Den femte dagen är fredag. Den, femte dagen är fredag. Den sjätte Seddagen är lördag. Den sjätte dagen är lördag. Sedmi danije nedjelja. Den sjunde dagen är sönda. Den sjunde dagen är sönda. Tjedan ima sedam dana. Veckan har sju dagar.